Shalom shalom بيتسب إخبار أملاخ كميت أنيحكم. هيسان جوز فشاملين جوز فريد بارمير. زبلت أكال زبلت أمعلت زبل برنامجنا يلوم دما أنا حاكم سلاح الدين مسحاكم سيم حزنا لكم متينا لنا. وداري برودة سالادي من برودة سمت الداغ لك أودت البست أودت في دم بست داغن. لو من كافولك قال كلت نهلو هيوتنا زبالا شو ود بليو. وداغنس أود två saker som förstör våra nuvarande liv. إذن كلت لو مدنقركم نهلو كنتاتكم نهلو هيوتكم ويدما نمعلتكم زبالا شو نكراتي. De här två sakerna det är saker som förstör våra nuvarande liv, det liv vi lever nu eller våra dagliga dagar. إذن كلت لو من الزارب واللوم ناي معلت تسألاتيو. De här två saker som vi kommer prata om det är fiende för våra dagar. ناي هلو كنتاتنا تسألاتيو. Det är fiende till vår närvarande liv som vi lever. Jesus نزل عالم قويتاي. سلازي زوم كلت دما قداماي ناي تمالي تعساي. Och den första en av dem det är gårdagens ångest. Kala ay dama naizmet zollo maalti فرحيو. Och den andra punkten det är rädsla för morgondagen. تعسا تمالن فرحنا يتصبحن نمعلتنا أبالاشوتن تسألاتني. Ångest för gårdagen och fruktan för morgondagen det är dagen vi lever i fiende. نمعلتنا بقبو كم زين نبران كم زين استمقران كم زين عوة اللان زقبرو زوم كلتنت. Det är de här två punkterna som gör att vi inte kan glädja oss eller vara segra i den dagen vi lever i. زوم كلتنت بي أدم مسودق دجمرو أبي وسبب. De här två sakerna det är de som startade när Adam föll i en människoliv. أدم لك حتات مسجبرة أبزف فترة ثلاثة عشرة دمت أملاخ مسموцо كم زي بالمصحف قدوس نسخة دمتخا أبجنة سميعس فرحكو ترايك أموت حباكو يبل. Det står och de här punkterna startade när Adam föll i Edens lustgård och då i första Mosebok kapitel 3 vers 10 står det. Han svarade, jag hörde ljudet av dig i lustgården och blev rädd eftersom jag är naken, därför gömde jag mig. ريخم أدم حتات مسجبرة هيوتو أمونغو خلت نجار تقرقيرو أمونغو تزجبرة حتات ناتو تعسان أمونغو أكادمي إزمت زولو كبيد نجار فرحناتيو. Så när Adam syndade och han tog det här beslutet när han syndade så hamnade han i två olika saker. Ena var ångest för det han gjorde och den andra var rädslan vad som skulle komma. سلازيو أدم أب ساعة الزب هيوتو أب كبيد فرحاتيو. Det är därför i Adams liv i det stunden han hamnade i en stor rädsla. أب هيوتنا قداماي كان عطو زلنا معطو سلا نايتمالي بدلنا تعسى أب هيوتنا كعطو لوزنا. Den första dörren vi behöver stänga i våra liv det är ångesten och det misstag vi har gjort i gårdagen i vårt gamla liv. مخنياتو تمالي وحليفيو. Och det är för att igår är igår, den har gått förbi. تمالي نابلو ما عتيان نايلوم ما عالتكم كتبالاشوان كزرقان سلامكم كله كبالاشولكم أيتفقدوا. Så tillåt inte gårdagen komma in i er dagliga dag och förstöra för er och skapa rädsla för er. سلازي جل سبات السوم أبلو من دانو برو بنايتو مالك أنزا بنايتو مالي بدل زجبرو أب تازنو برو سبات الله. Och det är därför det finns människor som lever i ångest och stor bekymmer för det de har gjort gårdagen i deras dagliga liv. بروخات نتمالي أوشتنا مقداف كنلا مدالنا. Vi måste lära oss att lämna gårdagen i vår inre. سلتمالي منم سلازي تجبرو نتمالي مرسعي تزبلت أماراتي. Eftersom ni inte kan göra någonting för gårdagen, det bästa sättet är att lämna det. مخنياتو انت دا نتمالي زي رسعكم ما نلوم وزع نجار كم تقدفوكم ما يترسعوا. Glöm inte, om ni inte glömmer gårdagen så kommer det göra att ni förlorar mycket saker idag. سلازي نايتمالي تعسانا هيوت ما أسرتي. Så gårdagens ångest, det betyder att man är fångad i en fängelse. نمنتاين نفسكم ما أسرت تنبر تقدفوا. Varför tillåter ni er själv leva i fånga? أملاخو كوسلت مالي غريلي. Eftersom Gud har redan förlåtit för allt det ni har gjort gårdagen. تشجر قلنا إحنا سلا نحنا يقرأ زي مبالناي. Men problemet är att vi inte har förlåtit oss själva. تمالي تجاجيكم. Igår ni har gjort fel. تمالي حما أصانا وسينكم. Igår ni tog fel beslut. إجابيري يقرأ لكم ين رؤسكم يقرأ لكم نقدم يتأمتوا. Och Gud har förlåtit er så förlåt er själva och fortsätt framåt. أملاخ هيدلني أبناي تمالي بدلنا إندات تعسنان إندات خصصنان كنبر. Det är inte Guds vilja att vi lever i ångest för det vi har gjort och vi lever i fördömelse. سلازي مصحف قدوس نتزا حلفة أي تذكروا نتنايت أنت أي تذكرين. Det är därför Guds ord säger, glöm allt det som har varit, tänk inte på det som har varit för. إنه حدش نقدر ما كبر الله. Det står jag gör någonting nytt.
أملاح نبعلو سلنايت أنت خنذكر سلنايت مالا أبسانا بدلنا أندا ذكرنا كنساق كنسكوركر كنتعس أيدلني. Och det är inte Guds vilja heller att vi sitter och tänker på det misstag och det fel vi har gjort gårdagen och vi plågar oss själva på det sättet. ስለዚህ መታን ሎም በትክክል ክትነብሩ ንጽባሕ ከኣ በትክክል ክትሪኡ ናይቲ ማል ዝገበርኩሞ ነገር ክደፉ Så för att ni ska kunna leva idag på rätt sätt och se morgon på bra sätt, glöm allt det ni har gjort gårdagen. ሽዑ ክትሪእዎ ኢኹም ክሳዕ ክንደይ ቀሊልኩም ንሎም ከም ትነብሩዋ Då kommer ni få se hur enkelt det är att leva den dagen ni befinner er i. መንፈስ ቅዱስ ከሳስ መንፈስ አይኮነን Den heliga ande är inte en fördömande ande. ስለ ናይቲ ማል ነገር እንዳዘከረ ኣብ እህታ ዘንብር መንፈስ አይኮነን Det är inte en ande som påminner dig allt misstag du har gjort gårdagen och plågar dig. ከምኡ ዝገብር መንፈስ ናይቲ ኹፍ እዩ Den ande som gör så, det är anden som är från fienden. ምክንያቱ ከሳሳ ኣሕዋት ኢሉ ወይ መጽሓፍ För det står där en åklagare för bröderna. ክስ ከዓ ብዝተገብረ ናይቲ ማል ፋይል ምግምጻል ማለት እዩ Och en som åklagare, det är en som hämtar filer för allt det man har gjort igår. ስለዚህ ንዲያብሎስ ብናይቲ ማል ውድቀትን ብናይቲ ማል ጌጋኹምን ፋይላት ኣብ ልብኹም እንዳገምጸለ ሰላምኩም ክወስድ ኣይተፍቅዱሉ Så tillåt inte fienden komma med filer framför er hjärta och komma och påminna er om allt det fel som ni har gjort tidigare. ስለቲ ማል ምንም እንተደይገበርኩም ስለ ጽባሕ ግን ብዙሕ ነገር ክትገብሩ ከም ትኽእሉ እመኑ Börja lita på, även om du inte gjorde mycket i ditt gamla liv så kan du göra det i morgondagen. ስለዚህ እቲ ካልኣይ ድማ ኣብ ህይወትና ኣዝና ክንጥንቀቐሉ ዘለና ስለ ጽባሕ ፍርሒ Och den andra punkten som vi behöver vara väldigt försiktiga, det är rädsla för morgondagen. ንምንታይ ስለ ጽባሕ ትፈርሑ Varför är ni rädda för imorgon? ንምንታይ እግዚአብሔር ኣምላኽ ሰናይ ሓሳብ ንዓኹም ከም ዘለዎ ንጽባሕ ደይተኣምኑ Varför litar ni inte på att Gud har tankar som är det bästa för er? መጽሓፍ ቅዱስ ኤርምያስ 29:11 I Jeremia kapitel 29, vers 11. ኣነ ዝሓስበልኩም ዘለኹ ሓሳብ እፈልጦ መፈጸምታን ተስፋን ክህበኩም ሲ ሓሳብ ደሓን እምበር ናይ ክፉእ ኣይኮነን ይብል እግዚአብሔር Och det står så här: jag vet vilka tankar jag har för er, säger Herren, nämligen fridens tankar och inte ofärdens, för att ge er en framtid och ett hopp. ጽባሕ እግዚአብሔር መፈጸምታት ተስፋ ዘለዎ ጽቡቕ ሓሳብ ናይ ደሓን ሓሳብ ናይ ክፉእ ዘይኮነ ሓሳብ ኣዳሊልና ኣሎ Och Gud har förberett tankar som är av fridens och ett hopp och ett framtid. Det är det han har förberett oss. ስለዚህ ጽባሕ ጽቡቕ ነገር ጽበይኩም ከም ዘሎ ረኣዩ Så se att det väntar er bra saker imorgon i era liv. ሎሚ ብዘጋጥመኩም ዘሎ ነገር መሊሱ ጽባሕና ከቢድ ሓደጋ ከየትወኩም ኣይትስጉኡ Så var inte rädda i att det som händer idag, att imorgon det kommer vara förstörd. ኖ ጽባሕ ሓደጋ ደይኮነ ጽባሕ ክቡር ነገር ይጽበይኩም ዘሎ Imorgon väntar på er ett värdefullt liv. ጽባሕ ነዚ ሎሚ ዘሎ ዘረስዕ ናይ ሓጎስ መዓልቲ ይጽበይኩም ዘሎ Imorgon väntar det dagar som kommer få er leva i glädje, som gör att ni glömmer bort all er sorg. ስለዚ ንጽባሕ ብሓሳብ ኣምላኽ ረኣይዋ Så börja se morgondagen med Guds tankar. ውሽጥኹም ተስፋን ሓጎስን እምነትን መታን ክብላ För att er inre ska vara fylld av hopp och tro. ርግጸኛታት ኩኑ ጽባሕ ደሓን Och var övertygad att imorgon är väl. ርግጸኛታት ኩኑ ጽባሕ ብዙሕ ነገር ኣብ ህይወትኩም ክቕየር እዩ Var övertygade imorgon många saker kommer förändras i era liv. ስለ ጽባሕ ከይትፈርሑ Var inte rädda för morgondagen. ስለ ትማል ከይትጣዓሱ Ha inte ångest för gårdagen. መታን ንሎም ብትኽክል ክትነብሩ För att ni ska kunna leva idag på rätt sätt. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrade. ሻሎም Guds frid.